God morgon! Nu står vi här i båten igen. Jag är med mig William som ni har sett i våra tidigare klipp som fick hänga med och köra beteskuppen med mig. Vi ska ut på ett spontanpass. Det var inte som planerat utan jag fick med mig William här nu lite snabbt. Vi ska försöka hitta gös, vi ska försöka hitta abborre, vi ska försöka hitta gädda. Så tre arter, det är målet idag. Är du taggad? Yes. Då kör vi. Let's fish! Vi startar igång direkt. Vi bara glider ut ifrån där vi har rampat och vi ser att det är väldigt mycket fisk som är aktiv i mellanvattnet. Förhoppningsvis så är det abborren som är aktiv då. Vi har sett en del betestim där vi har glidit över också. Så vi slänger på abborrgrejerna. Ta första kastet. Får vi se om det kan klippa något direkt. Så då är första kastet taget. När jag jiggar längs botten som vanligt, håll koll på linan när den slackar. Då jobbar jag upp jiggen 3 eller 4 knyck samtidigt som jag vrider på rullen. Och vevar hem linan tills jiggen går ner på botten. Då ser man hur slacklinan kommer i spötoppen och då jiggar vi upp den igen. Och på så sätt kan vi ha aktivt koll på ifall fisken hugger. Och kunna jobba jiggen riktigt snyggt på botten. Presentera betet för fisken. Det är många som tittar på det här som redan kan det här. Men har vi nya tittare, nya sportfiskare. Så kan det vara kul att få lära sig tekniken med att jigga längs botten. Låt den sjunka till botten. Ser man när linan slackar fram i spötoppen ner mot vattnet. Då jiggar vi upp den 2-3 gånger. Och så låter vi den sjunka igen. Så då har vi stannat till vid en gräsgrynna skulle jag kalla det. Det går från 4 meter upp till gräset inåt. Och vi ser att det poppar lite betesfisk faktiskt i ytan. Så vi kastar av det här. Ser vi om det kan stå lite individer runt omkring där. Vi kör samma teknik igen. Skickar ner jiggarna på botten. Och där sitter den direkt. Jag tror det är gädda. Ganska skaplig ändå. Ganska skaplig gädda som dyker upp här. Stod dunka lite botten. Första gäddan. Första arten landad. Perfekt. Nämen. Ja, där gick den hem. Så då. Där släppte den lite lätt. Slapp vi kladda med den i båten. Första arten, första gäddan landad. Tog på en Westin Shad Tease. Lite mindre. Fire Tiger. Tar vi en till. Och en till. Ja. Nej, släppte. Oh, där hade jag en hård stöt. Igen. Där sitter den. Yes. Det här kan... Och det är abborre. Och det är abborre. Oj, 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 vilken abborre. Jävlar. Oj, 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 vilken borre. Oh. Bra hovat. Snyggt. Åh, den där är fet. Jajamän, då har vi den. Abborren. Kul, det är andra arten för idag. Då har vi plockat en gädda, plockat en abborre. Båda dunkade längs botten. Ska vi mäta den här lite snabbt innan den får simma hem. 33 centimeter. Det är inget PB, men riktigt rolig abborre att plocka så här nu när vi är ute efter tre arter. Då bara gör sen kvar. Och sen ska vi ha ett fantastiskt roligt fiske såklart. Men vi gör så, vi lägger den här i hoven. Får vi se om vi kan plocka lite bättre fisk här nu på en gång. Där sitter en liten abborre till. Den här är lite mindre, måste jag säga. Det känner jag direkt i tyngden på fisken. Men den tog i droppet. Jag har knappt fått ner jiggen på botten, så bäslandar vi den här lite snabbt. Kolla! Där sitter den till. Han blir förbannad. Där sitter en liten rackare till.
förbannad liten abborre. Ättrig, sprattlig. Jättefina färger. Den ska få simma hem. Tack för fighten. Får inte glömma. Vad ska vi se här? Jag har sett att betesfisken är rätt jagad. De poppar i ytan. De attans här framme. Nu kommer jag inte ända fram. Men jag slänger på en popper. Får vi se om fisken kan vara lite aktiv i ytan. Det är den. På popper. Den smackar i direkt. Det sitter en liten borre här. Kolla, här kommer den. På popper. De är ju uppe och jagar ytan. Så roligt. William, jag rekommenderar dig att sätta på en likadan. Kolla. En hungrig krigare. Titta. En liten rackare på popper. Riktigt roligt. Lägger vi den i hoven så länge. Tar vi en till. Där. Oh, såg du? Ja. Ja, den där attacken skojar man inte bort. Jag kunde inte göra någon mothugg, men jag kände att den typ touchade på. Första på popper. Kul. Han tog en riktigt ordentligt ytan. Yes, här har vi en liten rackare. Han tog ytan på popper. Så nu fortsätter vi att ta fler. Yes, då har vi kommit till en liten hetare vass här bakom mig. Och vi tänker att vi tar fram gäddgrejerna här. Så jag tänker börja med ett drag. Här. Som är en lazy jerk. Det här är bra. Vad händer? Jag drar första kastet och sätter den bättre som jag tror är fin. Snyggt alltså. Första kastet. Över du eller? Det kan jag göra. Yes, då tog jag mitt första kast med gäddgrejerna nu. Och det small direkt. En 84 cm gädda. Bra jobbat. 4 kilo tror jag, ungefär. Ja. Så där då, efter Williams gädda så har vi tagit några kast till med gäddgrejerna. Jag hade ett hugg på Westin Bulltease. Riktigt kul, jag tappade den precis vid båten. Det var också en bättre gädda. Men nu har vi faktiskt 2 av 3 fiskar som var målet för idag. Och vi har inte så många timmar kvar, så vi kommer brassa upp till grynnorna igen. Ta fram abborrgrejerna, lite mindre jiggar, och ska vi försöka hitta gösen så vi fullföljer vårt mål idag. Jag tycker vi drar dit på en gång. Let's fish! Slänger på varsin Westin Chadtease i betesfiskimitation. Och vi drar dem inte längs botten längre, utan vi vevar i mellanvattnet och de hugger stenhårt. William har precis dragit en 30 cm abborre. Jag hade ett stenhårt hugg, kan ha varit gös. Så att nu är vi dem i farten igen. Sitter den? Ja. Där har vi gösen. Fullbordar filmen, fullbordar projektet för idag. Och min första gös. Riktigt bra jobbat, det är PB på gös. Hur stor var den? 60 cm. Hur mycket vägde den? 1,9 vägde den. Ja, snyggt, en bra fisk. Jag fick den åka hem. Bra jobbat min vän. Riktigt bra jobbat. Kul, då har vi alla 3 arter. Yes. Kul. Thank you.
där. Nu sitter den. Det här. Ja, det här är bättre fisk. Kolla spöböjet. Kolla spöböjet. Oh, där sitter den. Det här. Oh, vad är det här? Det är bättre. Den står still där borta. Nej. Jo, du ser ju. Den här vill, det här är gös. Eller så går den emot sten nu. Vet. Ja, kolla sidleds den går. Det kan vara gös. Det kan... Ja, gör det. Han håller sig djupt. Det är gös, det är gös. Det är gös! Jajamän, där satt den! Där satt den! Där satt den också! En varsin gös har vi plockat nu. Så jäkla härligt! Ska vi kroka av den där? Där sitter min gös. Vi gick efter tre arter. När vi dragit tre arter var. Abborre, gädda och gös. Lite mindre än Williams, men superroligt att hitta dem. Dunka botten, den här tog som sagt i mellanvattnet. Jag tror jag nuddade någon sten innan och så sa det bara pang så satt den. Tack för fighten. Man ska få simma hem. Yes, nu smalde på en till fin gös här. Uppgraderar nu en centimeter. Så 61. Nu har vi verkligen hittat de här. Så det är kul. Snyggt och grattis till nya PB:t. Tack. Ja, men sån där liten snabb. Du kan få simma hem sen. Bra yes. Jobbat. Sådär då, här är Williams fjärde gös. En lite mindre den här gången. Fyra gösar plockar han. Jag plockar en. Jag har fått lite abborre. Jag har fått lite gädda. Ja. Riktigt roligt fiske. Den här ska få simma hem. Bye bye. Ja. Hur utvärderar vi den här dagen? Ja. Magisk. Magisk faktiskt. Vi lyckas ju. Tre arter på en och samma dag. Det var riktigt roligt. Många metoder. Dunka botten. Fiska i mellanvattnet. Köra på ytan dessutom. Ja, det har varit riktigt, riktigt roligt. Bra jobbat min vän. Yes. Har ni också gillat det ni har fått se? Tumma gärna upp klippet. Glöm inte att börja prenumerera på oss om ni inte gör det redan. Ses vi i nästa avsnitt. Skitfiske på er så länge. Let's fish.